Mikael Ander, du har ju skrivit idag här i Kvällsposten om ett unikt åtal. Det är första gången i Sverige som en person åtalas för äktenskapstvång, och i detta fall en pappa som åtalas för att ha tvingat sin dotter. Du har gått igenom hela förundersökningen. Vad kan du berätta om den? Vad reagerar du på när du läser den? Ja, för det första att det är en utomordentligt modig ung kvinna vars pappa försöker hålla henne kvar i en gammaldags stockkonservativ kultur som inte alls är olik den vi kunde ha i vissa kretsar i Sverige på 20-30-talet. Där heder och yttre anseende, så som de uppfattade, betyder mer än personlig individuell frihet. Och det är... Hon har levt under ett mycket, mycket hårt tryck. Och hur menar du att hon har varit modig? Hon har vågat vara öppen inför sina vänner om att pappan, när han inser att hon har ett förhållande med en annan ung man, Hon har i efterhand, efter att hon har tvingats till det här giftermålet, tagit kontakt med myndigheter. Hon har kontaktat Skatteverket och försökt upphäva giftermålet. När hon förstår att hennes pojkvän riskerar att bli utsatt för våld av pappan, trots pappans dödshot, så slår hon larm till polisen. Och sen har hon medverkat i hela förundersökningen. Och då har hon ju alltså brutit med sin familj. Hon har vågat göra motstånd mot den här stockkonservativa synen som pappan representerar. Hon har vågat agera trots att, som det står i förundersökningen, att han hotat skära henne i bitar. Nu ska man komma ihåg att pappan förnekar ju alltihop detta. Men det finns mängder med omständigheter som styrker vad den här unga kvinnan berättar. Och åtalet gäller inte bara brott mot den unga kvinnan utan även ju mot hennes pojkvän, som du var inne på lite kort. Vad kan du berätta mer om det? Ja, när pappan inser att hon behåller kontakten med honom, så söker han ju upp honom med en vän tillsammans med en bekant och utsätter honom för allvarliga hot. Han utsätter honom för sexuell förnedring. Han tar bilder på honom i vissa situationer som han säger sen att han ska lägga ut på internet. Det är alltså, ja, det är för att dels försöka hålla pojken borta ifrån flickan, men också för att tysta den här unge mannen, att han inte ska berätta om vad han har blivit utsatt för. Alltså, pappan tar lagen i egna händer. Det handlar ju som sagt om ett unikt åtal. Det är första gången i Sverige som någon åtalas för just äktenskapstvång. Hur kan vi förvänta oss att rättegången kommer att bli? Ja, då måste man komma ihåg då att flickan lever under skydd. Pojken lever under skydd. Ja. Och då ska man nämna lite om det, att det kan ju låta som att man på något sätt är omhändertagen av myndigheterna. Nej, riktigt så är det inte, va? Att leva under skydd, det innebär att du i princip inte längre har ett riktigt privatliv, att du får bo någon annanstans, du får bryta kontakter med vänner. Det är en väldigt stor omställning. Och när då en rättegång ska hållas, som nu kommer hållas i en av Sveriges mest moderna säkerhetssalar i Malmö, tingsrätts säkerhetssal på Rättscentrum, så kommer det att vara med ganska omfattande säkerhetsåtgärder. Och då kan man förvänta sig att kammaråklagare Ulrika Ekvall verkligen... Hon kan ju aldrig vara riktigt säker på vad den här flickan kommer säga i rättssalen. Kommer hon hålla fast i sin berättelse?
Troligtvis så kommer det vara mycket släktingar, det kommer vara ett stort säkerhetsbedrag, säkerhetskontroll. Och flickan kommer vara utsatt för väldigt stor press där. Och man kan tänka sig att hon kommer att kräva att få bli förhörd medan pappan sitter i ett annat rum till exempel. Men tittar man på förundersökningen så får man nog säga att åklagaren har en hel del att stå på. Det finns en del tekniska bevis, det finns bra vittnesutsagor. Det kommer bli en mycket känslosam rättegång. Tack för det.